profesión en el de Marqués Ojo. ¡Cómo rico! Hur känns det för matchen, Stefan? Det känns så jävla bra! Yeah! Ska vi krossa Arane? Seger! Yeah! Låt honom i kör vi! Henrico! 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 Go West! Hey Henrico! Go West! Hey Henrico! Go West! Hey Henrico! Go West! Hey Henrico! Ställningen är 13-9. RIK har det fysiska övertaget. Kom igen nu! RIK! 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 Aranäs bautenhållning. Det är Aranäs gymnasiets estetiska linje. Riktigt skit. Vad fan? Bra film. Fransen! Bäste fan! Han kan inte spela! Jag ligger här nere. Henrico!
spela om matchen och ganska spännande tycker jag i alla fall att det är. I samband med slutsignalen direkt efter den så kommer vi ge pris till bästa spelare i respektive dag. Priserna är skänkt av Hålands blommor och Axel Bell. Kom igen nu!